Jag kommer att ställa lite frågor till dig, Kim. Okej. Okay. Sätt dig in i situationen att du är en färdig polis. Färdigutbildad okay. polis. Ja. Du jobbar här i Malmö med din kollega. Ja. Och denna dag är ni ute och har hastighetsövervakning. Okej. Okay. Det kommer ett fordon. Du mäter upp hastigheten till 78 km i timmen. Shit. Mm. Ja, då får vi stanna den. Du går ut, stoppar fordonet. Stopp! Stopp här nu. Jag är polis. Och du går fram till förardörren ja, och jag tar upp vapnet. Ja. Knackar på rutan. Du, och du har fortfarande ditt vapen uppe då? Ja, jag har vapnet uppe. Okay. Man vet aldrig. Ja. Och så vevar ner. Mm. Och ja, vad händer då? Ja, då ser du att det är din mamma som sitter, som är för bilen. Hon sitter ensam i bilen. Min mamma? Mm, din mamma. Har hon stulit den? Nej, det har hon inte gjort ju. Hon har lånat vems bil är det då? Det är hennes väninnas bil som hon har lånat. Ja, shit. Jag sliter upp hennes jacka för att kolla om hon har någon bugg eller någonting. Din mamma? Ja. Okej. Okay. Ja. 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 Har hon det? Har hon någonting? Det var en hastighetsöverträdelse vi pratar om här nu. Kim? Jag sätter handklova på henne och tar in henne i bilen. Alltså hon kanske smugglar knark. Ja. Var är de för fan? Säg vad de är! Var är de? Du ska säga vad de är! Ja. Ja, jag tackar för ditt svar här, ja. Kim. Jag har noterat vad du har sagt. Väldigt intressant. Ja, ja det var väldigt intressant.